Välkommen till Waitrix Charter, det är Niklas. Hejsan, hejsan. Simon heter jag. Jag kommer till resebyrån. Precis. Har ni tänkt på det här med flygplansmaten? Ja, vadå? Ja, de serverar ju bara fågel. Det är kyckling, det är kalkon, det är strutskött. Är det för att fåglarna också flyger då, eller? Nu vet jag inte riktigt. Vad vill du för fråga, om jag får fråga? Jag tänkte bara höra om ni har tänkt på det här med flygplansmaten. Alltså, vad är det för ljud du har i bakgrunden? Det är väldigt störande i ett samtal. Vad då för ljud? Ja, det är något ljud som kommer efter varje gång du frågar det här med fågel. Och ifall det är för att de flyger så har du något ljud som kommer där. Och det är väldigt störande. Ja, men jag undrar bara, är det, ni serverar bara fågel. Är det för att fåglarna också flyger då? Jag förstår fortfarande inte riktigt vart du vill komma. Jag menar, vi har valt att servera fågel eventuellt där. Jag menar, men är det då? Nej, det har ju ingenting med att fåglar flyger, utan det är ju ett val som de som har köpt in maten har gjort. Okej, okay. Tack för mig. Kul att prata. Vi hörs snart igen. Hej, hej. Hej. Hej.